har vi fyllt varuhusen med fler än 1000 nyheter. Så hämta din katalog gratis i Julavaruhuset eller på jula.se och upptäck våra fantastiska nyheter och erbjudanden. Som en mångsidig lövblås för bara 199 kronor. Ett par slitstarka arbetsbyxor för endast 149 kronor. Och ett multiverktyg för alla tillfällen, bara 299. Välkommen till Jula. Allt för hemmafixare och proffs.